här är morgonrusningen i Prag. Torsdag morgon den 9 juli år 2015. Jag och Dragan har parkerat på en parkeringsplats här. Till någon av in- eller utfart, in- och utfarten till Prag. Dragan tar sig ett upplur här för att vila ut. Lång körning från Leskovac, checkpoint. Härligt med lite frisk luft i så långt man kan få frisk luft nära en motorväg. Där ska vi se, vad står det på vägskylten? Just det. Den här vägen åker man om man ska åka till Brno. Bensinstationen heter Aria. Där är våran bil. Och här bortom bensinstationen så är jättestor vete och ganska fint här. Titta. Och där kan jag på väg till Stockholm. Jag åkte iväg igår från Balainat strax innan Nisch. Klockan 19.30 och nu är alltså dagen därpå. Torsdag morgon, klockan är omkring 8. Och vi har kommit till Prag. Halva vägen kvar. Och så ska vi ta färjan över från Rostock till ja, Danmark tror jag det är. Inspelat onsdag den 9 juli 2015. Klart slut.